Varmt välkomna ska ni vara till en ny video på kanalen. 10 sjuka lagar som existerar i Nordkorea. Det är det jag tänker att bjuda på för idag. Familjen Tropp ska få dagens shoutout och jag vill att ni kommenterar: hur länge har dagens video legat ute när just du tittar? Är det sekunder, minuter, timmar, dagar, år? Kommentera det nere i kommentarsfältet. Och jag vill också bara snabbt påminna om att jag har en till YouTube-kanal. En YouTube-kanal fylld med true crime, den heter Mordkanalen och den är länkad nere i beskrivningen, även den senaste videon där fall från hela världen. Gå och kolla in den om du inte redan har gjort det. Men nu kan ni luta tillbaka, nu kör vi igång dagens väldigt sjuka men intressanta video på en gång. Okej hörni, det finns extremt mycket regler och lagar, men kommer ta upp 10 utav dem bland de sjukaste jag har hört. Alltså, nummer 1, det är att man får inte ringa internationella samtal. Alltså man får inte ringa, man får ringa inom Nordkorea, men man får inte ringa utanför Nordkoreas gränser. Och då, alltså man blir straffad om man blir upptäckt med att ha en telefon där man har ringt utomlands. År 2007 så var det en manager för en stor fabrik som hade installerat hela 13 telefoner i källaren på den här fabriken. Och han hade ringt väldigt mycket utomlands och han blev upptäckt och han blev avrättad. Han fick betala med sitt liv och det var framför 150 000 människor, så att ingen annan skulle våga sig på att ringa utomlands. Förstår ni, han fick betala med sitt liv för att han ringde i telefon till ett annat land. Är du rädd för otur i vardagen? Ja, men vem är inte det? För att undvika oturen, det enda du behöver göra är att tumma upp på dagens video. Då kommer du få extra vardagslycka. Gå inte missa om chansen, för otur, det vill ingen ha. Du kan glömma att du som nordkorean kör en bil. För det första är det så att de flesta i Nordkorea är väldigt fattiga. Och skulle du ändå ha råd med att köpa en bil, så är det regler och lagar kring vem som får köra bil. Nummer 1, kvinnor får absolut inte köra bil. De får vara de här vägtrafikpoliserna, men de får inte köra bil. Dessutom så får bara de som jobbar åt regeringen en möjlighet till att faktiskt få lov att köpa en bil. Och det är bara en på 100 personer. Så var 100:e person, så liksom efter 100 personer så är det en, sen 100 personer igen så är det en. Så det är väldigt, väldigt, väldigt få människor som faktiskt har lov att köra bil i Nordkorea. Okej hörni, den här punkten kan jag ha nämnt tidigare för några år sedan på kanalen, men jag kände att den är så pass sjuk att jag var tvungen att ta upp den i dagens video där den verkligen passar in. Och det är att det finns regler på hur män och kvinnor får ha sina hårfrisyrer. Det finns 14 urvalda frisyrer som kvinnor får välja mellan och 14 urvalda frisyrer för män. Och Kim Jong-uns hårfrisyr, som är ganska unik och stylish om man får säga det själv, är inte bland de här 14 frisyrerna för männen eller för kvinnorna. Det är för att ingen i Nordkorea, ingen får klippa håret som Kim Jong-un. Alltså hans hårfrisyr är unik och alla andra i landet får välja andra frisyrer helt enkelt. Annars blir du bestraffad och vi kan ju tänka oss själva vad det skulle ha varit om man kom med samma, exakt samma frisyr, typ outfit som Kim. Han skulle inte bli glad. Så är det där. Du får liksom inte frihet att välja vad du vill. Om du tror att man kan flytta runt i Nordkorea precis som man vill, så trodde du fel. Alltså man måste ha lov att åka till olika platser. Det är väldigt mycket restriktioner och för det första har de knappt några bilar, så att det är inte så att de lätt kan förflytta sig. Men framförallt i huvudstaden i Nordkorea så får enbart eliten bo. Alltså inga fattiga familjer, svältande barn eller liknande får vistas inne i Nordkoreas huvudstad. Där är det enbart de rika med höga positioner och eliten som bor. Och det är en väldigt viktig regel för att Kim, han vill inte ha något annat än elitbefolkningen inne i huvudstaden. Vuxenfilmer är helt bannade i Nordkorea. Du får inte se någon typ av romantisk vuxenfilm, om ni förstår vad jag menar. Så om du skulle bli upptäckt med att titta på det här på kvällarna i din ensamhet, så kan du i bästa fall bli skickad på ett
arbetsläger, en kamp som är snarare en svält, alltså det är värre än ett fängelse. Det är liksom svält, slaveri, alltså slaveriarbete. Det är lägsta standarden man kan tänka sig, värre än ett fängelse som sagt. Antingen kan du bli skickad dit eller så kan du till och med få betala med ditt eget liv. Så det är ingenting du kan förvänta dig att stöta på i Nordkorea. Hela befolkningen i Nordkorea har, alla familjer har fått en radio från regeringen. Och den här radion ska vara på vid alla tidpunkter under dagen. Alltså det är olagligt att stänga av den här radion. För det första så är det väldigt mycket propaganda. Men allt kring Kim uppdateras på radion. Så därför är det helt olagligt att stänga av denna gåva från regeringen. Du ska få höra på när till exempel Kim har varit ute och spelat golf och han fick extra bra poäng, eller om han har varit och gjort något annat extravagant. Hela den nordkoreanska befolkningen ska lyssna på allt Kim gör och all propaganda. Det är det lag på. En annan sak som är strikt förbjudet, det är att ta bilder på fattigdomen i Nordkorea. Alltså nästan hälften av befolkningen lever i extrem fattigdom med bara några få dollar i lön per månad, vilket inte täcker alla deras utgifter uppenbarligen. Och skulle du som nordkorean ta bild på det här så blir det konsekvenser, och absolut inte turister. Turister får inte lov att ta bild på fattigdomen, och de är väldigt kontrollerade. De får liksom inte, turister får inte gå och åka runt som de vill, utan det är enbart guidade turer. Men skulle du stöta på något som är i lågklass så får du absolut inte ta bild på det. Då blir det väldigt strikta konsekvenser. Denna regel är såklart då för att inte skada Nordkoreas image. Alltså Nordkorea är ju ett väldigt framgångsrikt land och inte något annat. När man tänker på Nordkorea så tänker man att i stort sett är allt förbjudet. Men en sak som inte är förbjudet, det är att köpa gräs och röka på. Det blev man kanske förvånad över, men i Nordkorea så anses inte gräs vara en drog. Du kan köpa det inne på ett supermarket, lokala butiker, och du kan röka på öppet och fritt utan konsekvenser. Alltså det, den meningen, alltså du kan göra det här utan konsekvenser, sker inte ofta. Den hör de nog inte ofta. Men att röka på är en av de sakerna som de har lov till att göra fritt. En annan sak som alla hushåll får som gåva från regering, det är en tavla på Kim, landets ledare. Och den tavlan ska hängas upp och hängas prydligt in i alla hushåll. Och militär kan faktiskt komma och knacka på och titta så att allting står rätt till. Det ska vara avdammade, tavlan ska inte ha samlat smuts, den ska inte ha blivit nedtagen. Och militär checkar det alltså hos familjer av och till. Och skulle det någonting inte vara i ordning så blir du bestraffad uppenbarligen. Och det var faktiskt år 2020 som en kvinna i Nordkorea, hon bodde hemma med sina barn och det började brinna i hennes hushåll. Och hon försökte rädda sina barn uppenbarligen, så tog hon ut barnen. Allt annat i huset var ju liksom oviktigt för henne. Det viktigaste var att hon skulle rädda barnen. Efter att hon hade lyckats att rädda barnen men huset brann upp så blev hon bestraffad. Hon fick fängelse. Och det på grund av att hon inte räddade Kims tavla. Bilden på Kim brann upp i husbranden och hon fick fängelse för det här. Om du jobbar kring Kim Jong-un så måste du visa extrem respekt. Och en lag som finns, det är att du får absolut inte somna under ett möte med Kim. Alltså om det är en stor samling, hela militär, de högt uppsatta kanske har ett möte. Och skulle du råka att somna eller visa någon typ av, ja, mindre respekt mot ledaren, landets ledare, då får du betala med ditt liv. Alltså det är inte ett skämt, och det här gäller även familjemedlemmar. Alla i Nordkorea ska visa respekt till Kim. Och år 2015 så var det faktiskt en högt uppsatt ledare i landet som jobbade nära Kim Jong-un, och han råkade att somna på ett möte. Han fick betala med sitt liv. Han blev avrättad efter den här incidenten. Och det var 100 människor som vittnade det här. Och det var ingen lek, jag säger. Förstår ni den typen av
lagar och regler. Vi ska vara tacksamma att det inte är det landen som vi bor i. Det, mina damer och herrar, var alla riktigt sjuka lagar. Så jag får liksom gås hur länge i ryggraden att tänka på stackars det som bor där. Jag vill att ni kommenterar, vill ni se någon annan typ av nordkoreansk film eller film, alltså video här på YouTube, så kommentera i så fall vad ni vill se. Tusen tack för idag, vi ses snart igen på kanalen med en ny video. Glöm inte att tumma upp och ni får jättegärna följa mig på Instagram, där heter jag Valin Lea. Om ni tycker att jag ser annorlunda ut så är det för att jag har satt in gummiband i min tandställning och jag blir lite begränsad, men jag hoppas inte att jag har stört er under videons gång. Ha en fantastisk fin dag, jag ska avsluta denna video med en kram! Puss på er, glöm inte att ni är bäst. Vi ses snart igen. Puss!